avsnittet rätt. Och idag har jag faktiskt köpt iMovie, så jag kommer kunna göra bättre videos på min telefon här. Min iPhone. Och nu säger jag att jag har failat en sak. Så jag kommer tillbaka snart. Jag har rättat till problemet. Och ja, jag kommer kunna göra riktigt bra videos nu eftersom jag har iMovie. Och iMovie är ett bra program som inte vet, som för er som inte vet det. Jag kommer kunna göra riktigt bra videos. Så. Ja. Vill ni se en bild på min apa? Jag ser ingen riktig apa, men det är en fake. Ni ska få se den i alla fall. En apa, det är en groda. Jag vill säga en sak. Prenumerera. Hej då.